arbeten för att påverka smaken eller färgen eller liknande. Oftast vet vi inte riktigt vad det är vi får i oss när vi stoppar i oss alla de här E-numren. Är det någon som kan gissa vad det här är för livsmedel? Folkhåll, det är ganska nära faktiskt. Men det är den här. Det är hotdoggen istället. 20 olika ingredienser i en hotdog. I den här vanliga hotdoggen som man köper, får jag inte nämna några namn här, men ni vet nog vilka jag menar, så är det 33% kött. 33% kött. Det betyder att det är 67% andra saker i korven. Så när vi tror att vi äter den, ja nu äter jag bra kött, så får vi oss väldigt mycket mer. Hade vi valt en korv som till exempel hade 80% kötthalt, ja det hade varit bättre. För då hade vi fått mindre av det där andra som vi inte riktigt har koll på. Är det någon som gillar gelégodis? Ja. Vågar inte svara. Jag tycker det ser otroligt gott ut. Jättefärg, glatt och fint, eller hur?